Okej, så tjena och välkomna till en ny video här på min kanal, John Schein. I dagens video så ska jag käka pudding med chokladsås. Nej, jag vet inte vad jag ska göra. Jag tänkte bara snacka lite så, vad fan är det bra? Jag har suttit och spelat Minecraft nu. Ska vi käka mat sen? Jag vill ha mozzarella och mitt, så det är svingott. Vad vi har gjort, jag spelade in en vlogga på typ 40, vad är det, en halvtimme ish. Så jag har gjort ganska mycket saker idag, alltså det känns som en bra idé. Ja, men jag tänkte bara snabbt säga det, sorry för att vi inte har kommit in någon vlogg, både igår och idag. Jag har inte pallat att redigera, plus det var 30 minuter jag faktiskt spelade in, så jag pallar inte att redigera den idag. Det skiter jag. Så att, tack för att jag tittat. Jag kommer göra något annat. Hej då!